Johannes Skagius. Jag är elitsimmare. Jag har simmat i landslaget i 8 år nu. Göteborg vinner väl det här? Eller så gör Lima det. Det blir Lima. 26-68. 27-02 med en femte plats. Det är nytt svensk rekord. Det bästa med simningen är att sätta egna mål och försöka göra den bästa versionen av sig själv. Det största jag har varit med om i min karriär, det är en VM-final. Det är ett otroligt mäktigt scenario i min karriär som jag alltid kommer bära med mig. Jag tycker om att laga mat. Jag skulle säga att det är min främsta amatörhobby kan man säga. Jag vill ha hamburgare som är väldigt fräsch. Tycker om att använda färska råvaror där man förhöjer smakerna i de råvarorna egentligen. Nu tycker jag att ni får hänga med mig in till köket så gör vi en bra burgare tillsammans. Något som är väldigt viktigt för mig i min hamburgare och när jag äter mat är att jag ska orka dagen. Jag tränar 20 timmar i veckan. Jag måste äta saker som täcker hela min kostcirkel. Och därför har jag valt en väldigt fräsch burgare med ganska enkla råvaror och ganska lite fett i maten. Brödet är bland det viktigaste på en hamburgare. Det ska vara fluffigt, det ska vara smakrikt och det ska vara gott. Men den stora stjärnan i en hamburgare det är såklart köttet. Och det köttet vi använder här, det är 100% svenskt högrev från Bjursunds säteri. Släng på en burgare. Och målet är att få en riktigt fin yta nu, så att vi får en riktigt trasig kant. Titta. Trasigt, det gillar vi. Ost. Cheddar. Okej, för att få osten att smälta blir riktigt härlig, riktigt krämig. Kolla här. Det gillar vi. Det här är bra ljud. Så kolla nu. Cheddarost. Lokalt producerad. Från Vädde gårdsmejeri. Vi vill ha brödet riktigt frasigt. Rostat. På brödet. Då går vi. Vi bygger upp den. Vi börjar med brödet. Från bröd och salt. Ekologiska produkter. En härlig dos med guacamole. I och med att det inte är någon majonnäs på den här hamburgaren så vill vi ha rikligt med guacamole så det inte blir torr. På det lägger vi sallad. Och sen såklart tomat. Silverlök. Och sen såklart stjärnan i hela burgaren. Köttbiten. Toppen. På början. Och eftersom att det här är en sportig början som ska vara lite mer hälsosam så serverar vi utan pommes frites och istället har vi en härlig pico de gallo sallad med tomat, koriander, lök och så såklart en härlig dos av avokado. Så där, då har vi den. Skagisburgaren. Välkommen in och prova.